Ska vi titta en annan exempel nu då. Eh, ett annat exempel. Eh, en rätt linje går igenom punkterna. Bestäm linjens riktningskoefficient. Och jag, jag har skrivit här. Eh, eller klistrat in. Vår. Eh, vad heter den nu då? Eh, formell förlutning. Delta y det blir där med delta x. Eh, i er så frågar de vad det är delta X och Sen frågar de sen delta I. E, den förvirrar många av mina elever. E, de som läser matematik 2b. E, därför att om de börjar... Om de börjar här. E, om det här är deras Xab1 och isavet eh, 1 och den här blir x sub 2, y sub 2. Så kan de säga så här. Eh, om man följer den här då. Så är de eh, 3 minus negativ 1. Lika med 4. Och den andra är 5 minus negativ 3. Lika med 8. Så att när de tar k så har de 8 dividerat med 4. Så har man 2. Men, jag skulle berätta till er att även om ni gör den här som x1, y1, det här som är x2, y2, ni får samma k-värde. Så om vi säger så här nu då, att vi gör tvärtom. Delta x är lika med negativ 1 minus... Förlåt, det var inte meningen. Negativ 1 minus 4 är lika med negativ... Ah, inte 4. Minus 3 lika med negativ 4. Så många, många av mina elever blev förvirrade därför att i boken så jag säger positiv 4 och så fick, plötsligt fick de negativ 4. Det gör ingenting, det är okej okay också. Men så länge att om ni har bestämt den här punkten som är exakt 2, ni måste börja där hela tiden. Det måste vara i och där nu. Som vi har negativ 3, nej, delta i är lika med negativ 3 minus 5. Så får jag negativ 8. Varför, varför det? Därför att när jag dividerar dessa så får jag exakt samma. Negativ 4 dividerat med negativ 8 är lika med negativ 2. Äh, Positiv 2. Så vilket som ni, ni använder. Så länge, den som är viktigast är att har ni bestämt, till exempel, ni har den här negativ 1 och negativ 3 och sen den andra är 3 och 5. Har ni bestämt den här som är punkt B, så ni måste börja där hela tiden. Och Den här är punkt A, så ni måste börja där hela tiden. Men om ni har bestämt att det här är punkt A, A, ja, inte delta, och det här som är punkt B, ni måste börja hela tiden i det här istället då, i i den här punkten istället. Så, ni kan inte växla om man ser så. Börjar jag med negativ 3 minus 5 och sen plötsligt börjar jag sen med 3 minus minus 1. Det blir det fel. Jag hoppas att ni förstår min poäng. Det är lite konstigt. Men om ni har... Den som är viktigast. Börjar ni på en punkt Börjar där hela tiden. Växla inte till annat, någon annan. Sana.